Hej och välkomna till Swedish Linguist YouTube-kanal, och här är del 1 av en intervju som jag gjorde med min bror där vi pratar om hur han lyckades spara pengar under sin studietid för att kunna resa både under studietiden och en 6 månader lång resa i Sydamerika efter studietiden. Och det är något som många tycker är ganska svårt, eftersom oftast så har man inte så mycket pengar när man studerar. Så vi pratar om hur man sparar pengar, hur man hanterar pengar och så vidare. Och jag ber om ursäkt för att det är lite ljud i videon, eftersom de bygger mycket här omkring, så det är lite ljud i bakgrunden, lite störande ljud. Jag hoppas att ni hör bra ändå. Och den här intervjun är inte direkt förberedd, så vi improviserar för det mesta som vanligt i de här avsnitten. Och sen vill jag också jättegärna tacka alla mina patrons som stödjer mig. Och jag är bara väldigt glad att det finns folk som vill stödja det här projektet. Så tusen tack till er. Och om du också vill bli patron så kan du gå in på länken här nere. Och då kommer du också få tillgång till pdf-transkript för hela videon tillsammans med förklaringar på ord och uttryck. Så nu kör vi igång del 1. Ja, jag sitter här med min bror och vi tänkte prata om privatekonomi och hur man sparar pengar. För jag tänkte att vi funderade lite på vad vi skulle prata om. Men det är så att han är väldigt bra på att ha hand om pengar och spara pengar och så vidare. Så jag tänkte att det skulle vara intressant att fråga dig lite vad du har för tips och hur du tänker om ekonomi och sånt. Och jag måste be om ursäkt lite för att det är lite massa ljud här omkring. De bygger där och de bygger där, men det är som det är. Men ja, välkommen till min kanal. Tack så mycket. Det här är min bror alltså, sa jag det? Jag tror det. Ja, okej. Vet de om att du är i Ubud på Bali? Ja, vi är i Ubud på Bali, ja. Och det är därför det låter ganska mycket, för det händer mycket här, de bygger mycket. Ja. Men, ja, hej. Hej. Hur är läget? Det är bra, jag har haft en lite trött morgon. Vi körde yoga här. Ja. Lever Bali-drömmen med yoga och surfing. Ja, Vinyasa yoga, Vinyasa flow. Första gången när jag testade Vinyasa. Det var bra. Ja. Och sen så sov vi lite middag. Ja. Så får man komma igång igen. Okej, men så det jag vill fråga dig om är för att du har ju alltid varit bra på privatekonomi. Och ända sedan vi var barn, och jag var bättre på det när jag var barn kanske än nu. Men du lyckades ju spara pengar när du var student också. Du studerade på Chalmers i Göteborg och du var student i 6 år, och ändå lyckades du spara pengar. Och det är ju något som kanske inte många klarar, så jag vill fråga lite dig hur du gjorde det och vad du har för tips och så. Men vi kanske kan börja lite med hur det var från början, alltså när vi var barn. Ja, jag kommer att tänka på en sak som för ett barn kanske liknar pengar som för en vuxen. Och det är att vi hade, alltid när vi fick godis som barn, så hade vi en låda som vi bara la allting i. Allt godis, ja. Så vi var inte de som slukade i oss allt godis direkt. Utan
av någon anledning tyckte vi det var bättre att låta det vänta och kunna ha det framöver. Men det slutade ju egentligen bara med att allt godis blev gammalt och dammigt. Så det var ju inte någon jättebra grej kanske. Nej. Men det har ju fört med sig en egenskap att jag kan vänta med en belöning till senare. Och det tror jag är en viktig egenskap. För det är väldigt frestande när man får pengar, när man får sin lön varje månad eller vecka, när det nu är, att bara köpa det man vill ha i stunden. Men på något sätt så är det väl lite medfött, men också att jag har lärt mig att om man sparar pengarna så kan man få mer för dem sen. Och det har ju varit lite av en nyckel i mitt sparande. Och under studenttiden i Sverige så har vi ju fördelen att vi får pengar av staten och vi får också ett lån av staten. Allt som allt är det ungefär 10 000 kronor i lån och bidrag. Så 7 000 som är lån och 3 000 som är bidrag. Ja, precis. Och för att spara pengar så handlar det dels om att du måste ha en inkomst och du måste också ha låga utgifter. Det är ganska enkel matematik. Och har man då 10 000 i månaden så får man se till att inte gå ut och festa varje helg, vilket är väldigt dyrt i Sverige. Festa, åka taxi, äta massa restaurang. Det är ju också väldigt, väldigt frestande. Så festar du aldrig under din studietid? Jo, men som student så finns det studentbarer. Det vill säga ställen du kan gå till där ölen kanske kostar 20 kronor istället för 60. Ja. Det hjälper ju ganska mycket. Ja, jag var med på en. Ja. Det kommer jag ihåg. Vilken då? Jag vet inte. Pubrunda eller? Nej, det var någon sjuksköterska. Aha. Skitsamma. Men jag klarade väl mer eller mindre att leva på de här 10 000 kronorna. Och sen hade jag lite extra jobb. Typ som handledare, det vill säga jag jobbade som lärare för andra studenter. Jag hade en militärtjänst som gav mig några tusen om året. Jag sökte stipendium. Så jag var ganska duktig i skolan. Ja, och du var också duktig på att söka stipendium. Ja. För att du sökte i princip alla stipendier som fanns, verkade det som. Ja. Du hade något system för att söka stipendier.